Tjena allihopa. Hörni, en otroligt stor grej har hänt för oss här på klubbhuset. Det är nämligen så att IBF Falun, svenska mästarna, kommer spela med KH Grip. Jag vill bara veta, KH Grip, hur har det funkat för dig hittills? Hur bra som helst. Ja, du är nöjd? Bästa Linda. Vi har gjort ett avtal med dem. Jag har varit uppe och träffat dem. Jag har pratat med typ hela laget. Massa filmer kommer inom kort. Inte nog med det, de byter också till Oxdog och från Junihawk till Oxdog. Ganska modigt när man är dubbla svenska mästare. Det här är nästan lite ovant. Du brukar ju alltid spela Junihawk. Det stämmer. Men ni har bytt i år. Och du kör en high. En K-high, ser jag. Jajamän. Hur känns det? På den här. Känns ovant men bra. Sen har jag träffat Moa Gustafsson, en av Sveriges bästa innebandyspelare. Hur kommer det sig att du har kvar den här lilla gummiflärpen? Ja, den där ja. Den är det mycket snack om. Ja. Alla vill ju ta bort den, men jag tycker det är gött att ha den där som man kan. Gå och flärpa lite exakt, på. Exakt, det är glad. Den är viktig. Och den ska ligga här ovanför tejpen också, det är också viktigt. Alltså att den är liksom över den riktiga tejpen? Ja, exakt. Sådär. Det var ju faktiskt ett bra svar. Mm. Jag hatar ju den, men nu finns det faktiskt en poäng för. Eller hur? Det är inte så dumt ändå. Jag har pratat med vår egna nya kollega, Jonas Adriansson. Killen som så sent som i våras vann SM-guld med just Falun. Det var länge sedan vi gjorde en sån här video tycker jag. Hur man lindar på en greppinda. Vad har du att säga när du lindar på en? Vad tänker du? Nej, jag tänker att det ska bli rakt här uppe. Ja. Där man håller. Sen så är det ganska enkelt. Det är väl nog uppe, sen så är det bara att köra. Ja, jag missar ju din start där. Det var ju lite... Ja. Men du ser ju här. Ja. Mm. Sen så är det bara att köra. Men du, på den tiden när du... På den tiden? I våras slutar du. Hur tänkte du med grepplindor? För jag ser att du, nu lindar du hyfsat stramt, hyfsat kant i kant. Mm. Är det, var det så du gjorde eller hur körde du? Ja, men jag körde overgrip. Så du det var inte riktigt lika noga. Okej. Okay. Så jag hade... Det var bara att köra på. Det var lättare. Det här är lite krångligare tycker jag. Du måste vara mer noga med de här kanterna. Jaha, varför körde du overgrip då? För att det var skönt med smalt tyckte jag. Jag har alltid tyckt att det är skönt med smala klubbor. Jag har skjutit speed shooting, eller jag har rättare sagt bett laget skjuta speed shooting. För att se vem som skjuter hårdast i IBF Falun. Vi kommer ta upp hela den här grejen den här säsongen med och se dels vem som skjuter hårdast i Falun, men också vem som skjuter hårdast i hela innebandy Sverige. 140 tror jag. 140? Nej, jag skjuter så hård här. Det slår du vid dem, känner jag. Lycka till, fem skott. Ja, men jag har extremt mycket roliga saker på gång. Imorgon kommer helgtipset, det vill ni inte missa. Nu måste jag gå hem och redigera för att... Ja, men håll koll på oss under september, det kommer... Verkligen hända grejer på YouTube-kanalen. Tack.